Hej, nu ska du få höra fortsättningen på Djungelboken om vad som hände sedan. Du kan själv följa med i din bok när du hör det här ljudet. När du hör det ljudet, då vet du att det är dags att vända blad. Då börjar vi. Någonstans i Indien, mitt inne i den djupa djungeln, levde Bagheera, den svarta pantern. Bagheera tyckte om att bo där, fast ibland var han mycket irriterad på de skrikande papegojorna. Han kände sig lite oroad över att hans gode vän, björnen Baloo, var så ledsen för att Mowgli flyttat till människobyn. Åh, vad tjänar det till? Ingenting är så lik som Mowgli försvann. Jag saknar den där lilla grabben. Och jag sitter och deppar. Tänker på hon natt och dag. Så jag sitter och deppar. Ingen är så ensam som jag. Jag ska hämta min människovalp, för det är hos mig, hos mig han ska vara. Så ja. Bagheera och kung Louie gick till Baloo för att muntra upp honom. Men det var inte så lätt. Om inte jag får träffa Mowgli snart kommer jag kanske att trycka upp vartenda träd och buske i hela den här djungeln alltså. Baloo, du måste rycka upp dig. Abo, du, jag har aldrig haft någon brorsa. Och jag har aldrig haft någon syrra. Jag har inte ens haft någon riktig polare förrän jag träffar Mowgli. Bagheera, det är ditt fel alltihopa. Mitt fel? Baloo menade allvar. Han var så arg att han bröt av ett träd på mitten. Baloo, varför lägger du dig inte ner och kopplar av? Och till sist gick Baloo med på det. Äntligen. Han sover som en stock. Det är bäst att ge mig iväg. Bagheera gick till kung Louie i tempelruinen. Och där var det full fart. Ho, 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 ha, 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 hi, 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 jack, jack, jack. Vill du se en riktig lustig kurre? Ta en titt på den, ha, ha, ha. Han får första pris som lustig kurre i församlingen, jack, jack. De ljuger och de lurar så, de slår varann till mos. Vänta bara om det kommer någon och slår mot min nos, ha, ha, ha. Vill du se en riktig lustig samling? Titta på dem där, ha, ha, ha. Det är allt en riktig härlig blandning, bara till besvär, jack, jack. Och uppfy katten, de är dumma, verkar nästan lite skumma. Vill du se en riktig lustig samling? Titta på dem där, jamen. Ta en titt, ta en titt, ta en, ta en, ta en titt på, ha, ha, ha. Oh, ho, ho. När nu Baloo sov bestämde Bagheera och kung Louie att de skulle gå till människobyn och prata med Mowgli. Sent på natten smög sig Bagheera och kung Louie in i byn. Bagheera höll vakt medan kung Louie letade rätt på hyddan där Mowgli låg och sov med ett fat glödande kol bredvid sig. Kung Louie berättade om hur mycket Baloo saknade Mowgli. Det bästa jag går och hälsa på honom är samma. Du är på rätt väg, människovalp. Men först måste du tala om för mig hemligheten med hur man gör upp eld. Du menar att du vill ha ett av de där glödande kolen? Ja, flytta på dig kusin så jag kan ta några kol. Aj,
Ja, kung Louie fick bråttom iväg och Mowgli följde med. De sökte rätt på Bagheera. Han blev glad över att träffa Mowgli och föreslog att de skulle gå till Baloo med detsamma. Kung Louie sa: vi tar stigen förbi vattenfallet. Jag måste svalka händerna. Baloo väntade ivrigt på sin vän och blev överlycklig då han fick träffa Mowgli igen. Mowgli! Baloo! Mowgli. Och du fattar inte vad jag har saknat dig. Det är så ball att du är här igen. Det är ball att ses min vän. Vilken dag som jag har gått på spänn sen du försvann för länge sen. Jag fattar knappast att du kom till rätta. Och du, sätt dig här och börja sen berätta. Det är så ball att ha det här igen. Åh, vad vore livet utan dig. Jag minns så väl hur du sa: hallå, hallå, här är jag. Det är ball, du är här. Det är så ball att ha det här igen. Nu blir det bra, varenda dag. Yeah, det är så tomt. En gång för länge sedan, den gång du stack iväg, min vän. Jag fattar knappast att du kom till rätta. Du, sätt dig här och börja sen berätta. Det är så ball, ha, att du är här igen. Vad vore livet utan dig? Jag minns så väl hur du sa: hallå, hallå, här är jag. Det är ball, du är här. Det är jätteball, du är här. Skulubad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 ub
och Baloo gav sig ut i djungeln på upptäcktsfärd. Allt kändes precis som förr och de hade en härlig dag. På kvällen följde Baloo Mowgli tillbaka till människobyn trots Bageras varningar. Ingen av dem tänkte på att se upp för fällorna i djungeln och plötsligt åkte Baloo upp i luften i en snara. Mowgli såg hur Baloo fördes in i byn och sattes i en bur. Mowgli fick vända tillbaka till djungeln för att hämta hjälp. Han hittade Bagheera som tog honom på ryggen och satte av i ilfart till kung Louie. Han var ju en apa och kunde klättra upp på buren och nå låset som satt högt. Bagheera frågade om han kunde hjälpa Baloo. Men Louie hade ätit så många bananer den dagen att han inte orkar röra sig. Ledsen kusin, nästa gång kanske. Men kontakta mig efter banansäsongen. Nästa gång? Det kanske inte blir någon nästa gång för Baloo. Mowgli och Bagheera fick gå ensamma till byn. Bagheera avledde människornas uppmärksamhet. Var beredd nu, mansvalp. Jag sparkar omkull den här järngrytan. Mowgli smög fram till Baloo. Baloo, du måste ut ur buren. Kvickt. Vad gör du med den brinnande stickan? Det är eld, Baloo. Ingen fara. Jag ska bara bränna av kokosrepen om dörrklinkan. Det gick! Skynda dig, Baloo. Puffa på dörren. Baloo blev fri och de tre vännerna flydde tillsammans in i djungeln. Kung Louie åt fortfarande bananer. Baloo var lycklig. Mowgli. Mowgli. Du, vi är tillbaka igen. Och nu när vi är tillsammans ska vi aldrig skiljas mer. Jag är jätteglad, Baloo. Ett ögonblick.
Mowgli ska tillbaka dit där han hör hemma, till människobyn. Jag är ledsen, Mowgli, men så är det. Du måste återvända. Du menar att jag aldrig ska få träffa Baloo igen? Jag vet en hemlig bambudunge. Ditt människorna aldrig går. Ett ställe där du och Mowgli kan vara tillsammans för dig själva, precis som förr. Tänk, Mowgli kunde vända tillbaka till människobyn och ändå träffa Baloo och de andra så ofta han ville. Så när de nu vinkade adjö visste de att de snart skulle ses igen. Var nöjd med allt som livet ger och allt som du omkring dig ser. Glöm bort bekymmer, sorger och besvär. Var glad och nöjd, för vet du vad? En björntjänst gör ju ingen glad. Var nöjd med livet som vi lever här. Vad du säger.